Ska vi ta några exempel nu då som jag har sagt i förra video. Det är inte så ofta att jag har så där lång video. Därför att jag vet att man orkar inte titta på långa video. Men jag gick igenom det ändå därför att det är jätteviktigt med funktionsbegreppet. Det är många elever som har lite svårt med det. Och tyvärr det är den som man kommer att studera i matte 2b. Det är därför att jag vill ta grunden nu. Sen när ni är i 2b så blir det kanske lite lättare att komma ihåg eller förstå vad din lärare i matte 2b kommer att berätta. Okej, det är ett taxibolag för tar 45 kronor framkörningsavgift och 15 kronor per kilometer. Kostnaden i kronor för att åka x kilometer beskriv funktionen som ni ser här nu. Kom ihåg att f av x är vår y, alltså y. Så man kan lika gärna säga så här, y är lika med 45, addera med 15. Man kan säga så också. 15x menade jag där. Okej. Men ser ni här, beräkna och tolka f av 5, så har vi f av 5. Den här femman är det, säger att det här är x är lika med 5. Alltså 5 kilometer pratar vi om. Så den som vi skulle beräkna är att hur mycket kostar, alltså kostnaden i kronor för att åka 5 kilometer. Så har vi 45 först som är fast avgift och sen 15 multiplicerar med 5. Så det var den som vi skulle räkna. 5 multiplicerar med 15. Det 4 är det 60, det är 75 plus 45, där är med 75, så har vi 120 kronor. Jag tror det är dyrare nu, men i alla fall 120 kronor för att åka 5 kilometer. Det är lika gärna att gå, om man kan. Okej. Figuren visar grafen till funktionen f av x är lika med 3x minus 1. Det är också en linjär funktion. Vilket värde har f av 2? Det betyder x är lika med 2. Så har vi x är lika med 2 betyder det. Så f av 2 är lika med 3. X är lika med 2 så sätter vi in 3 multiplicerar med 2 så 3 med 1. Så har vi 6 och 3 med 1 är 5. Det här är vårt a. B har vi vilket x ger f av x är lika med 2, alltså f av x är lika med 2. Så vi förut att f av x är lika med y. Så vi har ju, den här betyder att vi har y är lika med 2. Så har vi f av x är lika med 3x subtraherar med 1. F av x är 2, alltså hela den här är lika med 2. Är lika med 3x subtraherar med 1. Det är en ekvationslösning så där har vi båda led med 1. Så har vi 3 är lika med 3x. Där har vi båda led med 3 så har vi x är lika med 1. Okej, det finns några till som vi ska gå igenom. Ange funktionens definitionsmängd, motivera ditt svar. Så i A. Så tänk. Varje gång de pratar om definitionsmängd så pratar vi om x-värde. Så vilka x-värde kan jag ha negativ i den här, i x? Svaret är ja, därför att om jag har y är lika med negativ 5 upphöjt till 2 så får jag svar. Okej, så länge ni får svar, då är det okej. Då har jag, så kan jag säga där, alla x. Det går med negativ, 0 och positiv b. Här har ni rutan ur x. Prova med negativ. Kan jag få när jag har rutan ur negativ 5? Prova på er min räknare. Så får ni error. Så där. Det betyder att det är definierat. Det betyder att ni får inte ha negativ där. Prova när är det 0. Kan jag få 0?
Ja, svaret är det. Jo, då det går bra med jo. Med noll. Med jo. Okej. Positiv, det vet ni redan. Det går med positiv. Så det kan vara x som är större eller lika med noll. Bara. Det är bara dem. Okej. När ni har det här nämnaren, x i nämnaren, ni måste tänka att om jag dividerar y är lika med 1 dividerar med 0, får jag det? Ja, prova på min räknare, så har vi, så får ni error. Jag är säker på det. Varför det? Man kan inte dividera ett tal med 0. Så det betyder att nämnaren x plus 2 kan inte vara 0. Okej? Okay? Så om jag löser den så har jag x plus 2 är lika med 0. Så tar jag båda led med 2. Så får jag x är lika med negativ 2. Så alla x, det går bra att använda alla x förutom när x är negativ 2. Vad händer då? Då blir det 0. Så kan man säga så här, alla x förutom x är lika med negativ 2. Nu har vi en graf här, det sista som jag ska gå igenom. Ange definitionsmängd, så vi ska titta på x-värde definitionsmängd. Och vi har värdemängd. En sak som jag ska berätta. Om man pratar om värde. Ser ni ordet värde? Vad har funktionen för värde? Ser ni den här? Så pratar vi hela tiden om y-värde. Okej? Kom ihåg det. Så definitionsmängd. Pratar vi om x-värde så pratar vi om x. Alltså x är från 0 till, den slutar där, 5. Ser ni att det är i-filled, om man säger så. Om det är i-filled, det betyder ingår 0 och 5. Då har vi definitionsmängden x är större eller lika med 0, men mindre eller lika med 5. Värdemängd, då har vi den minsta. Vi pratar om den här minsta, alltså 2, och den högsta. Okej? Okay. Så har vi y är större eller lika med 2, men mindre eller lika med 4. Varför gör jag det? Varför inte där? Varför inte här? Varför inte 3? Men vi har ju y-värde som är mindre än 3. Så det måste vara från och med 2 till och med 4 är vår i-värde. Ja, nytt begrepp och allting där. Hoppas att det gav lite. Jag hoppas att om det fastnar i en av de uppgifterna i boken så kom tillbaka och titta igenom mina videor där. Jag går igenom alla uppgifterna, även de som är enklaste. Ha det bra.